Utrikeskorrespondent Stig Fredriksson har läst väderfenomen. Sovjetunionen var ett land där lögnen hade ersatt sanningen. Olyckor och katastrofer kunde ju inte inträffa. Och när de ändå inträffade så mörkades sanningen. Ett dödligt radioaktivt moln efter en explosion i en tank för kärnavfall nära Kyrstim i södra Uralbergen blev till ett väderfenomen. Jag vill att den här boken Väderfenomen ska vinna därför att Anna Fock med den visar oss att skönlitteraturen kan vara effektivare än varje faktaredogörelse för att avslöja lögnen. Jag kommer aldrig att glömma Igor, Xenia, deras familj och deras vänner i kampen för att få veta vad det är som deras eget land har dolt för dem i alla år. En mörkad sanning som lett till människors förtida död i generation efter generation. Den här romanen, Väderfenomen, är livsviktig i en tid när sanningen allt oftare ersätts med lögner och fake news. Och därför hoppas jag att den vinner.